och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt program på min kanal. Jajamän, så är det faktiskt. Nu sitter ju vi här i en halvtrasig slam van dunk. Nej, det vet inte. Sitter i en gammal bil. Som du håller på att skjuta på nu. Varför gör du? Varför du skjuter på min bil? Och det är inte en epa bara för att den är flak, så alla vet det. Nej, det är en slam van. Ja. Den är en vapid slam van. Det är alltså en muskelbil. Eller musklo. Eller musklobilo. Det här är en av de nya bilarna i updaten som kom för några veckor. Ja, nu är inte updaten så ny längre. Nej, en av de nya bilarna i updaten som kom för 2 veckor sedan. Ja, fast bilen har ju funnits hela tiden. Ja, men inte i Bennys. Skitsak samma, du har inte kunnat uppgradera den i Bennys i alla fall. Och nu kan du göra det. Jag har faktiskt inte uppdaterat de här. Jag har inte ens köpt de här bilarna förrän nu. Nej, men idag är det kvart och vänta på att du skulle köpa bilen här precis innan. Bam! Ja, nu händer någonting. Oh yeah! Jag har köpt en epa softis! Åh nej! Vänta du fick hydraulik där på flaket. Alltså. Ja, det gjorde jag. Ja. Och 71 batterier. Ja, väldigt små. Tycker... Ja. Ja. Är det inget fel med små batterier? Ja, jag vet inte. Jag skulle säga bumpers. Oj, jag kunde välja en bumper. De är secondary. Custom bumper. Ja. Secondary bumper. Jag tar custom bumper. Så. Vad hette den secondary bumper? Nej, den hette stock front bumper. Den ser ut så. Ja. Sen har du custom bumper, den är slät. Ja, den andra var lite coolare. Men... Vad sa du? Den andra var lite coolare, ja, men ta vilken du vill. Kan du få göra som du vill och ska jag göra som jag vill. Ja, den andra var ju faktiskt lite coolare. Nej, jag tyckte inte det. Då har jag ju tagit den. Ja, vad är du nu? Nu är vi på roll cages. Jaha, oj. Oj, jäklar. Coolt. Ja. Den där var... Beroende på vilken stil fan, man vill ha. Fan, vad störande att man inte kan se från sidan! Den är ju låst bak här nu. Jag kan inte se från sidan här. Jag kan se lite från sidan. Men det här är en lowrider väl? Ja, det är det ju. Ta den här. Bam! Ja. Så att alla våra batterier är säkra. Ja, nu vet du ju inte riktigt hur de andra uppställningen kommer att bli med batterierna. Nej, nu är jag på dörrar. Jaha. Aj, fy fan. Vad är safety net där? Ja, fort. Oj då. Det var inte så. Så det här är lite racebils lowrider. Ja, jag vet inte riktigt vad det kommer bli. Gott folk, glöm nu inte lämna en fet tumme upp här idag. Satsa på 2000 tummar. Hoppar du över bakkofången eller gick det inte att byta den? Nej, vi gick inte byta den faktiskt. Ah, hej. Painted covers, chrome covers, painted ribbed och chrome ribbed. Jag tar nog painted ribbed där faktiskt. Någon skrev i mina kommentarer. Kan inte du säga hur många tummar du satsar på? Ja, men vi är alltid så många som möjligt. Då skrev jag, det kan inte jag riktigt bestämma. Det är ju ni som får satsa på ett visst antal tummar. Det kan inte göra någonting åt. Jag kan ge videon en tumme, sen that's it. Sen kan inte jag göra mer. Nej, det kan nu du gör ju inte jag det, men det är det enda jag kan du göra. Du kan göra det? Ja. Så jag kan inte... Ni får själva bestämma vilken siffra ni satsar på. Rompipesen, för de var dyrast. De var lite vinklade, va? Bam! Ja, det är de faktiskt. Ja. Nu har jag lite pengar att köpa för det här. Lite pengar eller har du lite pengar? Jag har lite pengar. Okej, okay, ja. Lite under 3 miljoner totalt. Ja. Så det funkar nog. Nu är vi på exhausten. Ja. Oj. Oj, vad utmattad jag blev här. Jag blev helt exhausted. Helt exalterad. Exhausted. Ja, men. Det fanns bara oj. Den. Oj, vart tog... Jaha, sidepipes. Där är de. Och så sidepipes. Och så sidepipes. Och här har vi ställt. Kolla där. Ja. De kom... Vänta nu. De kom under där. Ja, de är inbyggda. Epa! Stack em up! Epa varning! Åh, fan, jag ska nog ta dem bara. Nej, jag ska ta dem här. De tyckte jag var fräscha. Ja, de var... Fräsch! Ja, så fräscha vet jag ändå. De var ganska snyggt. Det var de. Nu är vi på grillen. Ja. Ja, lite fyrkantigt. Ja. Lite... Original. Full paint grill. Det är original. Ja, eller? Fast det här är original. Och det andra var... Full paint grill. Ja, men inte, är det någon krom eller något på den andra? Och den där var snygg. Och den där är fin! Om den ser väldigt lik ut. Ja, det var väldigt lik. Original. Jaha, det är den där svarta kanten mellan kromet där. Ja, det är bara det. Ja.
Okay. Det var det. Där har vi den. Ja. Den här tyckte jag var nice. Speedway. Speedway grill. Och så har du den där med små tänder på. Ja, den kommer jag nog ha. Jajamän. Ja, den var fin. Det passar bra till fälgarna. Ja. Hood. Mm. Oj. Oj. Man kan alltså ta bort hooden. Det kunde vara tydligare. Det var inte så fint. Nej. Åh! Oj. Vet du vad jag tänker på när jag ser de här? Jag tänker alltid på den första filmen från Fast and the Furious. Ja, jag förstod att du skulle säga det. Som han Vin Diesel har i slutet där. Precis. Jag förstod det. Oj, den här var lite... Det är ju snyggt. Den var lite, nästan lite halvt osynlig i och med att... Kan man se inifrån då? Ja, det kan man faktiskt. Ja. Jag gillar ju inte att, de där andre, att den där inte funkar. Nej, du vill att den ska flärpa. Den ska ju öppna sig när man gasar. Ja. Det gör den inte. Det gör den i Gone in 60 seconds, tänkte jag säga, men nej. Ja, IRL gör du ju det. Ja. Jag tar den där. Jag vill inte ha den här. Nej, ta den. Jag vill ha den här. Ta den. Den här är dyrast, jag vill ha den. Mm. Så, jag tog den dyraste. Jajamän. Horn! Oj. Ja, den passar bra. Ta den. Nu kommer vi till hydrauliken här. Mm. Fällan är lämnen. Jävul, vad dyra de är, softies! Vad, hur dyrt är det? 125 000 för denna. Ja. 200 000 för denna. 250 000 för den här. Hej Whippedip, köp lite hydraulik som du inte kan göra någonting med. 250 000. Jo, det kanske man kan i och för sig. Jo, du hoppar ju med bilen med. Ja, precis. Jag köper den dyraste. Så. Ja, för ju dyrare den är, desto högre hoppar den. Oh ja, oh, nu är vi inne i bilen. Vad mycket interiör det var här. Nu är vi på... Nu fick du... Jaha, du bytte färg. Ja. Jag såg inte ens att det var en båge där först du bytte färg. Nej, prime. Det var ingen heller. Bam. Stock var ingen. Jag tog primary här. Mm. Trim color då. Ja. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska... Jag tar svart här, för jag vet inte riktigt vilken färg jag ska välja på grejerna. Nej, nej. Ornaments. Oj. Vill jag inte ha. Dash. Ooh. Primer eller interiör. Det har varit plast. Ja, det har varit lite plastikfantastik här inne. Ja, det har varit det verkligen. Jag tar svart. Ja. Så ser vad jag sysslar med. Oj, nu är det mätare här. Nu är det mätare. Du ser också det nu. Ja, jag har samma vinkel som dig. Nice att de har gjort om det där så att man ändrar vinkeln. Ja, det här tycker jag. Som man ser. Oh. Det här var lite hey, andra mätare. Hey, the dogfight! Den tyckte jag om. Bam! Ja, det är dogfight. Ja. Det är flygplansmätare. Jajamän. Mm. För flygplan är ju hundar, det vet ju de flesta. Ja, ja, det är hundfight. Ja. Fight. Nu är vi på sätet och kolla på sätet! Kolla på det här sätet! Oj! Det är vart soffa. Ja, carpet covered bench. Ja. Two-tone bench. Two-tone old school leopard. Oj! World War Second bomber seat. Okej, okay. Vilka udda grejer det var på jag den här. Jag kan inte... Ja. Kan du inte välja den? Nej, jag kan inte se så bra. Nej. Jag tar nog den där World War II bomber seat faktiskt. Steering wheels. Oh. Originalratten var inte fin. Nej, vi såg inte det. Nej. Fan. Det såg ut som att du kom från någon jävla Ford Mondeo eller den någonting. Den där tyckte jag... Three-way, den tar jag utan att titta på de andra faktiskt. Och trevägs, det gillar vi. Det är en jättefin varan. Vi är här på Softwhip. Oj. Ja. Eight ball. Här är en men kol. Du skulle nästan ha den där med han med lilla hjälmen. Ja, just det. Det är lite han, militär. Ja. World War II. Precis. Nu är vi på... temat just lite det, där. Bak i fönstret där. Ja. Jag vet inte om jag vill ha någonting. Det tar ju så mycket... Har du någon där det står krigshärjad på? Nej. Nej, okej. Boars. Vagos! Det passar inget bra eftersom rutan är delad. Så nej, den ser ju halva liksom. Ja, det blir dumt. Oj. Light color. Vi tar något trevligt. Vi tar ice white för det brukar passa till det mesta. Ja. Nu är jag inne på lights här. Okej. Okay. Åh, ska jag chocka med sena lampor på den här? Ajman. Ja. Bam! Neonkit kan jag inte ta än för jag vet inte riktigt vilken färg jag ska ha på bilen och så. Nej, nej. Kom ihåg det, neonkit. Nu är vi på livery här, är du redo? Nu är jag redo. Är du redo? Det är nu, det är nu den kommer. Ja. Bam! Oj. Så lite, jag förväntade att det skulle komma jättemycket. Ja. Okej, nästa då. Ja. Bam! Oh. Ja.
Ja, det där gillar jag. I like like. Mm. Det är fint. Ja, det var fint. Passar till och med att den här färgen. Hasselnötsbrun. Nu då? Ja. Bam! Tycker du om? Pappa gillar. Rött och svart, det är någonting för dig. Ja, pappa godkänner. Den här då? Bam! Åh, jävulen! Det passar ju perfekt i den här färgen också. Blue flames. Jag tror att den går i de färgerna du använder. Nej, det står blue flames. Jaha. Och nu står det red flames. Bam! Ja, nu är det ju klassiskt. Nu är det klassiskt. Ja. Benny's shop truck står det. Den där var så grym. Den är helt rostig. Ja, den är asgrym. Kalla den då. Globe shop truck. Bam! Och jävul vad rostig den var. Och men ändå lackad. Ja, den är liksom klarlackad över rosten. Ja, precis, den är helt blank. Nu då, flamed patina. Ja. Bam! Den tycker du om. Den gillar du. Ja, det här är ju häftigt. Nu då, black top bomber. Ja. Bam! Åh! Den här är så jävla snygg. Cool. Och den passar till sätena också. Kolla sätena. Ja. Åh, så jävla fräckt alltså. Den där måste du nästan ha. Ja, jag kommer ju ta den där. Vad, står, pil- det vad står det? The pillow pants. Står pillow- det? Nej, inte pants kan de inte stå. Jo, pillow pants. Ja, pillow pants står det. Det kanske det gör. Och du vet, och sen har de på sidan så har de strykit över en bil. Ah. Det är som på flygplan när man stryker över ett flygplan som man har sköt ner. Precis, för så gör de IRL. Ja, det gjorde väl nog det så förr i alla fall. Ja, jag vet inte. Nej, den här tar jag. Ja. Det kostar bara 25 000 också. Och det är ganska billigt. Det skulle kosta betydligt mer IRL. Placeholder. Jag tror du får byta secondary color. Jag tror också jag får byta secondary color. Passar inte så bra med blå. Twisted. Nu. Och sen tar vi mitt namn. Mm, vad heter du? Lippy Dip. Ja, just det. Ja. Och sen kan vi gå tillbaka till lights med en gång och byta på neon kids färg. Ja. Neon color och så var... Nej, det blir vitt blir bra faktiskt här. Mm-hmm. Så. Jag tror det blir vitt blir bra. Det finns ju inte så mycket andra färger och... den här blåa. Ja. Nu ska vi se hur många färger det går. Svart eller grå skulle jag nog säga. Ja, vi får se hur många... Åh, oh, kolla här då. Bam! Vad gjorde du? Roof. Bam! Oj! Bam! Det är en kepa. Det är en sunshade. Ja. Den tyckte jag var... Så tar man på eper. Spoiler. Poink! Oj! Oh. Den täckte över hela. Ja, det där gillar vi. Oj! Oj! Det där var inte så fint. Kolla, man ser... Är det där... Det är tanken. Oj, vad fyrkantig den var. Ja. Det där var rätt cool faktiskt. När man inte så... Nu ser man ju inte ett skit i och för sig. Hmm. Nej, hade jag haft det där då hade jag tagit bort bågen också. Ja, och eventuellt sätta dit den stora bågen tror jag. Ja, möjligtvis. Inte ha den där i alla fall, för den passar inte. Nej. Så nej. Där. Och... Oj. Nu ska jag bara ta och kolla ett par saker här. Jag vet inte om det var så snyggt med... Nej. Jag har nog inga fönster. Den där bågen, vad kan den ha varit? Kan vi hittat den någonstans? Chassi kanske? Om det finns någon sån. Ja. Ja. Jag tog nog bort helt och hållet. Ja, jag skulle nog gjort det jag med. Det var någonting som jag gick förbi här nu. Windows, wheels. Wheels har jag inte tagit. Nej. Spoiler valde jag. Så där tar vi wheel type. Du har ju fortfarande inte ändrat secondary color. Ah, jag gillar. Nej, jag tror inte ens att jag har kommit fram till den. Eller så har jag gått rätt över den bara. Du har ju gått rätt över den. Där är respray. Precis under plates. Vad var det på plates där? Vanity plate. Aha! En liten rackare. En liten rackarökare? Ja. Rackabajsare. Det tror jag inte att jag vill ha. Nej. Respray. Ska se. Aha, okej. Okay. Nu ska vi se här. Krom. Oj, där försvann färgen. Oh man. Men ser man när du byter färg? Ser man någonting? Ja. Ja, det gör man faktiskt. Ska... Säkert på primary. Nu är jag på primary. Jag ska ta en typ något svart eller vit. Vart? Ja, det var ju ytterst lite man såg. Här är ice white. Och man ser ingen skillnad direkt.
Ja, lite blir ljusare, men man ser in i bilen de här bågarna. Aha, okej, okay, ja. Nu tar vi secondary då, så den här äckliga blå färgen försvinner. Ja. Jag vet inte fan vem det var som köpte en blå bil. Ja, men jag vet inte fan varför den blev blå. Nej. Den valde ju orange för guds skull. Oj, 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 oj. Oj, vad fult. Oj, oj, oj. Jag vill hitta svart här någonstans. Det där hade du, det gick du väl förbi. Nej, så. Det var röd. Ja, just det. Nästan Stone samma. Silver funkar ju också. Ja. Rolled Steel funkar också. Den funkar ganska bra. Här har vi bluish silver och här har vi silver. Här har vi dark steel. Det var snyggt. Jag passar lite till den här. Här har black steel. Det var också ganska snyggt faktiskt. Jag tror den här dark steel här. Ja. Bam. Nej, det är skit. Nu ska vi se. Vad har vi mer? Wheels. Bens originalfärger. Det vill jag ju inte ha. Jag gillar ju de där. De här? De originalarna. Ja, jag tycker de här är ju fina. Den här tycker jag är grym. Ja. Vad är det skillnad på dem? Aha, den går hela vägen in där. Ja, just. Med ekrarna. Åh. De är... Åh! Oh! Chrome Classic Wire. Oj. Ja. Ja. Guldsmoothie. Ja, den här funkar. Det här är en Chrome Classic Rod heter den här. Det är det, ja. Och breda bakdäck du har på den här scenen. De där var jättebreda. Ja. Nu ska vi se ifall... De där däcken var bredare. Warrior Dish. Ja. Oj. Jag tycker att det här är så snygga. Ja. Oh. Det blir de här. Bam! Ja. Oj, nice. Nu pratar han med mig också. Jaha. Jag tror att jag har... Säg inte bam! Säg inte bam! High end. Jag tror att jag är klar nu. Ja. Wheel color kanske. Oj, det var den där knappen i mitten. Ja. Det är skit vi. Men jag kan göra dem på tire design i alla fall. Mm. White lines. Och classic white wall. Retro white wall. Oh, jäklar vad... Bredare han såg ut nu. Ja. Jag tycker om den här tunna lilla vita linjen faktiskt. Mm, du tycker om tunna små vita linjer. Ja. Så. Ja. Bulletproof tar vi icke idag. Nej. Så, nu är jag nog klar. Med reservation för att jag har missat någonting. Ja, precis, med reservation. Så det... För att om jag har missat någonting så kommer det garanterat att stå ändå. Och då är det för sent att ändra på det. Ja, för sent är det ju. Totalt. Totally. Ja, jag är klar. Explosive grill, hood, horn, hydraulics, interiör, lights. Jag måste bara kolla här så att jag inte har missat någonting. Det blir ju så tråkig stämning i kommentarsfältet då. Ja, kan ni tänka så mycket man måste tänka på? Man vill inte läsa den enda kommentaren när man vet att man har fått. Så. Ja. Är jag färdig? Mm. Och nej, så regnar det. Nej, jag vet inte, tycker de. Nej, det gör jag faktiskt inte. Oj. Oj, vad bra det gick där. Ja, försökte spinna lite i regnet här. Kan du köra toggle downfall? Jajamän. Hur var det man, ska vi se här. Oj, hur var det man pumpade? Med A. Och så måste man dra upp. Toggle downfall funkar inte där. Nej, det gjorde inte det. Vadå A? Jaha, man måste hålla inne. Ja. Och jäkla, kolla däcken, framdäcken, de blir skeva. Ja. Ska det vara så? Det här är nog mer än Ford. Jag tror. Jag vet inte om det är skeva. Nej, men. De blir skeva. Ja, jag fattar vad du menar. Det är ojävul vad jag slirar. Ja. Så. Oj. Vad mycket bilar det var. Har du satt på trafik? Ja. Alltså jävlar, vad det regnar softis. Drifta! Det är bara sladdare om jag ska drifta med jävla bilen. Ja, det är ju lite där som är planen. Jag kan inte drifta, jag bara sladdar. Ja, precis. Det känner jag igen. Ja. Kan hända att jag har sagt det. Ja, det har du nog. Hopp! Ja! Ja! Nästan där. Det var en liten sladddrift där. Ja.
Det där kunde ha blivit så snyggt. Om jag bara hade missat lite med baktassen där. Ja. Precis. Det är precis det jag sa. Om du stannar här, typ... Ja, just det. Sänk den fullt bak. Bara bak. Så. Ja, sen kör du. Vadå? Ja, det är nu den ska gå jättefort. Ja, och så ska man hålla bakåt med pilen. Eller ja, det behöver du inte göra hela tiden. Jo, de säger det. Nej, det säger de inte. Jo, det stod i kommentarsfält. Eller det stod, de som gjorde den videon sa det. Ja, jag såg någon video på det och den sa ingenting om det. Då sa han att man ska köra den som en motorcykel när man stegrar med en motorcykel, att man håller bak pilen. Eller... Du måste trycka in A också. Jag håller inte in A. Nej, men annars händer du ingenting om du trycker bakåt bara. Ja, att man glidar liksom. Va? Oj. Nej, du måste hålla in A också så att den pressar ner i marken hela tiden. Om du ska göra en skillnad. Ja, det sa han inte i videon. Nej, men det var nog underförstått. För bara bakåt händer ju ingenting. Nu pressar jag. Oj, jäklar. Ja, men alltså, om man håller inne A och trycker neråt. Bakåt. Ja, bakåt. Ja. Är den ner för dig nu? Bakdelen? Ja. Okej. Okay. Mm. Den går ju faktiskt ganska fort ändå, måste jag säga. Den går ju, det är ju inte... Oj! Vad fan var det där? Det var en lyxstolpe, jag vet inte riktigt vem som men har ställt den. Men det är ju inte så här jättefort, tycker jag inte den går. Nej, alltså, jag tror att... Om man säger den snabbaste bilden i spelet fort. Ska man kolla glitchen så får man nog göra det på raksträcka, tror jag. Ja. Men ja, nej, men den går ganska snabbt, den gör det. Gör den då? Ja, men kolla nu då. Kolla nu då. Ja, jag tittar hela tiden. Kolla nu då. Jag tycker den inte ser ut att gå så mycket fortare än den bilden jag pimpade igår. Nej. Virgo. Limo. Ja, nästan limo. Nästan så limo är det. Nej, men då, tydligen så är detta den snabbaste bilen i spelet just nu med den här glitchen. Så att vi vet. Raka. We know. We know. Vi knows that now. Ja. Vi knows that now. Men det här kommer ju update på Scrap Mechanic och Who's Your Daddy och alla andra spel. Och alla andra spel. Men vi har ganska bra koll på updatesen, eller hur? Vi har stenkoll på alla updates. Ja. Faktiskt. Det är ju lite så. Det är ju faktiskt lite så. Och spel är ju lite vårt jobb, så vi måste ju ha koll. Ja, sen att ni skriver det. Att 700 personer om dagen påminner om oss att det är updates. Det är, ja. Men grejen är den att jag kan ju tycka så här att... För när jag läser kommentarerna så läser jag ju kommentarerna. Alltså som på, inte på mina egna videos, men om jag läser kommentarerna på någons video som jag kollar på, så läser jag ju kommentarerna. Har någon skrivit att det har kommit en update, då skriver ju inte jag att det har kommit en update. Nej. För det första så skriver ju inte jag det överhuvudtaget. Det är riktigt med att en har gjort det. Men om det är någonting som har missats eller någonting som man kan tänka på etc. och 700 andra har gjort det, då kanske man kan hoppa över det. Ja, lite så. Jag brukar också läsa kommentarerna på andras videor. Ja. Ifall jag ska skriva någonting som jag ser, bara, oj då, så där ska det nog inte och vara. Och så har någon redan skrivit det. Ja, och då skiter jag i det. Ja. Det finns ju liksom ingen mening med det då, va? För att det blir ju inte liksom bättre då, va? Nej, det gör det inte. Det enda som händer är att personen som har lagt upp videon ger fan i att läsa kommentarerna om alla kommentarer är typ samma. Ja, för det blir ju samma kommentar. Men du, jävlar, var inte stabil den här på vägen. Ja, men alltså, så länge du inte tar så här 90 graders kurvor så går det väl bra. Nu? Ja. Nej. Alltså, ja. Kan du prova? Alltså, försök köra fort. Mm. Alltså, så tänk dig att det är ett race. Det är lite kurvor här och där och du försöker vinna här nu. Ja, men nu kör vi den här vägen så långt du kan. Ja. Och så är det hopp på den här vägen. Nice. Se och så kommer det... Sakta det går. Ja, den går lite sakta nu. Ja. Nu pumpar jag bak den här. Kommer det en bil där? Jajamän. Nu har det varit väldigt mycket raksträcka här. Oj, kan jag hoppa ut här? Oj. Nej! Oj! Oj! Här har jag aldrig varit förut. Nej, inte med en bil. Kommer den härifrån? Det... Möjligt. Om du höjer upp den. Vänta nu. Tryck bara A. Utan några joysticken. Så ja. Så. Och se om vi kommer upp för trappen. Ja, är du. Gud, nu är vi fet klubba.
Ja, du kanske kan hoppa upp i trappan. Om du hoppar upp med framhjulen. Vänta, men jag vet, du råkade köra över någon, det var inte meningen. Jaha. Ska du... Jag tror jag kanske kan ta den här vägen ner. Ja. Jag Fuck. Tror inte det. Hoppa! Vänta! Hoppa! Vänta då. Så ja. Fel håll. Hoppa med bakskärten. Bakskärten? Ja, den som är bak. Jag kan inte hoppa här. Varför inte? Därför att det här är allt jag kan hoppa. Den vill inte hoppa mer. Jag tror vi får ge upp där. Den vill inte hoppa mer, Softies! Jag tror vi får ge upp där för idag. Den vill inte hoppa mer! Åh oh, nej! Ah, ja, då, det gör upp här. Det här var inte så nej, bra. Nej, peka inte finger åt mig! Du vet inte vad du pratar om. Gott folk, glöm inte att lämna ett pekfinger upp. Glöm heller inte kommentera, prenumerera och kika in Softies kanal. Nu vet ju jag vad du ska göra här. Jag ska inte göra någonting. Jo, det ska du. Jag visste det! Äckeltrut! Trut, Maja! Glöm inte att lämna en fet tumme upp, kommentar, prenumerera och kika in Softrats kanal. Så ses vi imorgon i en helt ny video på min kanal! Jajamän! Ha det gott! Hej då!